Ja, skitduktig, verkligen. Plockar upp den där bollen i närheten. Nej men... Kom igen, kom igen!
Mål. Och hjälp till med. Vilken boll. Jävlar vilket skott! Helvete! Hey! Fyll på svärtan sista sekunderna! Segrare blir då Örebro SK.
Lagkapten, Örebro. Härligt jobbat tjejer. Tack så mycket för i år. Men upp med det! Jag måste ta det!